Tack så mycket. Kul att det är så många som är intresserade, nyfikna på cirkulär ekonomi. Det har verkligen blivit en megatrend, säger man. Så att alla är, det har blivit så att alla börjar plötsligt prata om cirkulär ekonomi. Och då är det klart att då blir man ju nyfiken på vad är det för någonting. Men jag kan tänka mig också att många funderar, jag vet många som blir nästan lite bittra, som har varit med i miljösvängen länge. Så, vad är det för nytt med det här? Och det är alltså, kretslopp, det har vi jobbat med hur länge som helst. Och vad skötsingen är, varför ska det här vara så nytt? Så de tror bara liksom att, och har man jobbat med det så kan man nästan känna sig lite bitter sådär. Jag tycker att liksom, jag har inte bestämt mig förut för. Men det är någonting som har hänt och jag ska försöka lotsa igenom vad det är för speciellt med cirkulär ekonomi och som utmärker sig. Först lite grann om mig själv då, kanske min egen resa. Jag nämnde lite grann här om att jag är författare och har skrivit några böcker, och böckerna är i sig lite en resa. Jag var med och skrev Naturskyddsföreningens bok där, Den flamsäkra katten, och det handlar ju om miljögifter. Jag är ju ekotoxikolog i grunden, så jag bara håller på med kemikalier och miljögifter. Det var min utgångspunkt. Och håller på väldigt mycket med risker och såna här saker. Men jag antyder redan i den boken, och jag tror också det, alltså hur... Det intressanta är, hur kommer man vidare? Det finns så mycket hemskt att berätta om flamsäkra katter och miljögifter som man kan skrämma vettet ur folk. Men på något sätt så måste man ju ta sig vidare och tänka framåt. Jag tycker cirkulär ekonomi är så intressant, för jag tror att det är en del, jag tror faktiskt en del av lösningen ligger där. Alltså att vi ser mer på möjligheterna. Och därför så skrev jag boken om cirkulär kemi. Jag ser det som en utifrån kemins roll. Vad är det vi ska förändra för att det ska passa in i den cirkulära ekonomin? Det vill säga, hur ska man istället för att se problemen och allting som man ska ta ställa ifrån, vad är det för möjligheter som finns, värdet av en giftfri vara och så vidare, som blir tydlig när man håller på med cirkulär ekonomi. Och så har jag skrivit en annan bok som heter Vad är cirkulär ekonomi då, som är lite mer allmän runt. Jag har några böcker med mig sen, efteråt om ni vill köpa dem. Men Flamsäkra katten ges inte ut längre i tryckt format. I Naturskyddsföreningen som är ute, tyvärr. Så. Då kör vi. Och det är nästan lättare att börja därifrån. Vad cirkulär ekonomi inte är. Det vill säga, vad är problemet vi har upplevt? Vad är systemfelet som jag tror alla är medvetna om. Men det här är ju liksom en illustration, en påminnelse om det man kallar, det här är ju från den här organisationen som startade som heter Cradle to Cradle, som har tagit fram den här. Och då beskriver det kort så här. Vi har ett take, make, waste. Det beskriver kort och gott den linjära ekonomin, alltså det man kallar för paradigmet vi har levt med hur länge som helst. Man inser ohållbarheten, men den här bilden skulle egentligen varit, den tycker jag, lite tydligare. Det är så take, alltså när man tillverkar en vara, då skulle det varit en grop som är ungefär lika stor som den här högen av avfall. Så beskriver, det är så vi gör. Vi gräver upp saker, tillverkar dem och sen blir det avfall. Och så finns det ingen koppling mellan när man tillverkar och när det blir avfall. Och det är det vi har levt med, och jag tror att alla har liksom insett på något sätt att ja, men det är klart att det här är ohållbart. Och så har man diskuterat effekterna av det och så vidare. Men jag ser också att varför det här med cirkulär ekonomi har mognat fram. För det intressanta är, tycker jag, det är inte bara en politisk grej, utan det här är väldigt mycket näringslivet har blivit intresserat. Och har ni talat om peak oil? Ja, nej, peak oil. Det har att göra med liksom att någonting som pikar, det är att någonting går upp, efterfrågan blir så enormt stor, och så tillgången inte motsvarar det, helt enkelt. Vi kallar för de ändliga resurserna, så att säga. Någon gång så kan de inte leverera. Och det handlar inte om att tillgången tar slut, utan det handlar om att efterfrågan blir så enormt stor, så att plötsligt så kommer det här priset bli enormt. Det kommer bara slå först innan någonting överhuvudtaget tar slut. Så att det handlar om att plötsligt så går det inte att leverera mot efterfrågan.
Och enligt New Scientist så säger det är inte bara peak oil. Det finns ett peak på en väldigt massa företeelser som närmar sig samma tillstånd. Och man kan mäta, det beror på, vi kan mäta bilar, vi mäter papperstillverkning och vi ser också en del effekter med utfiskning. Det är överhettad ekonomi som är linjär. Samtidigt så har vi en BNP som blir lite, så visar att det blir bättre ju mer det pikar. Men då börjar man ju ana att det här börjar folk se tydligt, det vi börjar överallt se. Nej, men det finns tecken på att det inte fungerar. Och ett sätt varför det heter cirkulär ekonomi, det är för att det som jag tror faktiskt är rätt viktigt, det inser den riktiga drivkraften. Det börjar bli dyrt. Det här är McKinsey som har gjort en graf över hela 90-talet när det gäller råvaror, alltså commodities och så vidare. En grov översikt. Hur hela tiden under 1900-talet så har råvarorna blivit billigare och billigare. Det är för att vi blir duktigare på att utvinna dem förstås. Och så har man sett att det fluktuerar då med en del ekonomiska svängningar och sådär. Men i stort sett har det blivit hela tiden billigare. Och då har man ju byggt en ekonomi kring det. Men tittar man här kring faktiskt millennieskiftet då, kan låta lite ödesdigert. Så plötsligt det händer något drastiskt. Så börjar jag vet att för år sedan så plötsligt oljepriset kunde bara sticka upp. Men det är inte bara så att saker blev dyrare, utan det kunde ju gå ner kraftigt också. Vi ser att oljepriset har ju ner det vidare. Men poängen är att det är väldigt svårt för företag att känna vänta vad som händer. Det blir så osäkert för mig. Vad kommer mina råvaror att kosta? Jag kan inte bygga. Det värsta man vet inom näringslivet, det är osäkerhet. Ni som har bra skarpa ögon, kom ihåg att det händer någonting här på millennieskiftet. Och vi sa det att just den här, inte bara att det handlar om prisökningar, det handlar om osäkerhet. Pris börjar fluktuera så här. Och det är alltså en fysisk, det är den här fysiska bristen. Det var den fysiska bristen som faktiskt slår igenom. Det står ju på priset, det har vi hela tiden tänkt på. Men det priset har aldrig kommit långt ner. Och jag tror att en av förklaringarna till varför det går peppan så lång tid innan det syns på priset, det är mycket för att vi har subventioner av olja och kol och så vidare. Så att det tar lång tid innan priserna syns. Sen hade jag en annan väldigt tydlig, intressant. Det är någon som inte vill att jag ska visa mina grejer, tror jag. I alla fall nästa bild så kan jag visa det som en liten intressant nyhet. Jag vet inte om ni såg det. Ja, kanske. Nu ska vi se. Om jag sätter på den här som en liten. Så där ja. Bra. Jo, det här Apple. För några dagar sedan då, så tyckte jag det var jätteintressant. Vi vill sluta utvinna metaller helt. Apple har inte varit direkt några änglar. Ni vet, hålla på med de här iPhonen, de är inte direkt gjorda för en cirkulär ekonomi. De är väldigt svåra att hålla på med. Men det intressanta med den här cirkulära ekonomin, de här globala företagen, för de har en översyn över att köpa råvaror, vad det kostar och vad det är på väg att göra. Och då tror jag att det kanske inte är den moraliska övertygelsen som gör att företag som Apple eller H&M och så vidare börjar ansluta sig till cirkulär ekonomin. Utan det är ju så här, det slår på ekonomin, det slår på affärerna. Och det kan vara en väldigt bra idé att kanske börja hitta sina metaller i elektronikavfallet. Som man brukar säga, morgondagens gruvor, det är ju dagens avfallshögar som man brukar säga. Det kallas för urban mining då. Jag tycker det är viktigt att förstå utgångspunkten för cirkulär ekonomi. För jag tror att drivkraften är helt enkelt en ekonomisk insikt. Kanske inte bara inte att det är klimatkatastrof så mycket, utan att det är en ekonomisk insikt. Och då kanske man ska ta utgångspunkt i det. Det spelar väl ingen roll varför
folk kommer fram till olika saker. Huvudsaken är att de gör det. Så det här är kanske då den beskrivningen i skillnaden mellan linjär och cirkulär ekonomi. Så ni ser på det linjära så är det ändå små cirklar som man kan ju få uppfattning om att det är väldigt mycket cirkulärt här. Och det handlar väl om att man inte ska vilseledas och tro att jo, men vi har ju en del recycling, vi har en del sådär. Men det är inte recycling på det sättet så det kan funka med i den cirkulära ekonomin, nämligen att du ska ha en hel, den är ju tanken på att du ska kunna ha ett tekniskt kretslopp, ett biologiskt kretslopp, och det ska liksom kunna rulla runt hela tiden. En förutsättning för att kunna göra det är att när man återvinner saker, det är att de inte hela tiden tappar i kvalitet, så att det slutar med att allting blir vägutfyllnad eller något liknande. Det finns plaster som säger, jo men det är jättebra, vi återvinner plaster, så det är cirkulärt och bra. Men det är bara att de blir så dålig kvalitet så du kan inte ha dem till samma typ av vara, utan då är det någon lägre kvalitet. Och då blir det någonting, antingen så måste man ändå elda upp det i slutändan, eller det blir ett avfall. Så det blir bara liksom en förlängd linjär. Det går lite snett så här, men på något sätt så är det ändå linjärt. Och det gäller att förstå skillnaden, tror jag. Så att bakgrunden till den cirkulära ekonomin, tanken bakom, det är att hela tiden hålla igång kretsloppen. Då har man tänkt sig att det är väldigt viktigt att dela upp det i två. Utgångspunkten är ju det biologiska kretsloppet, för det har ju funkat i ett antal miljoner år. Och där vet vi hur det fungerar. Ni känner till det här med liksom, saker bryts ner och komposteras och det växer. Liksom. Jag menar, alla som håller på med lantbruk förstår väl det. Men det är bara att vi vet att saker som produceras består ju inte bara av sånt som man kan äta eller trä eller cellulosa, utan vi har också plaster och metaller. Och då har man tänkt sig att jo, men det är klart vi kan hantera det också. Om vi kopierar det systemet och så lägger vi över ett tekniskt kretslopp och så gör vi likadant. Bara vi inte blandar ihop de här två, för då blir det bara mishmash. Då slutar det med att då blir jag fast högre i alla fall. Då blir det komplicerat för oss. Men nu har vi den disciplinen så att vi hela tiden producerar saker för det biologiska kretsloppet och det tekniska. Så vet vi vad det hör hemma och hur vi ska ta hand om det. Då kan det här fungera. Så det krävs ju då en viss disciplin i den cirkulära ekonomin. Så det är inte bara att säga att jo, men jag återvinner och så vidare. Nej, men det blir inte säkert automatiskt cirkulärt för det. Då kommer vi inte åt det vi ska göra. Så att, vad ska man säga? Det finns faktiskt en gren som heter biomimicry, känner till den. Det går faktiskt på att man innoverar utgångspunkt från vad naturen gör. Det är jätteintressant, det skulle kunna prata om. Det kan man säga är en del av den cirkulära ekonomin, tror jag. Men det är faktiskt så man gör. Man härmar naturens system och bestämmer sig att så här kan ett samhälle fungera. Det är tanken bakom. Och jag tror att det allihopa upplever det. Så att säga. Jo, men det är någonting fel. Men sen så alla man pratar med känner sig ändå fast. Alltså alla företag där man pratar med tycker att jo, det låter bra, men liksom, du vet, vi måste ha intäkter. Så vi är tyvärr tvungna, alltså man känner sig fastlåst i det linjära. Så ingen gillar det, men alla känner sig tvungna att hänga med på något sätt. Och då frågan om hur kommer man ur då? Vi måste på något sätt hitta på det. Där tror vi cirkulär ekonomi, där kan man bara gräva lite djupare och det finns lite idéer som jag tycker är intressant. Det är här som vi ser de här symptomen i linjär ekonomi. Vi tror hela tiden att det handlar om tekniska lösningar. Det är det ju inte. Därför heter det cirkulär ekonomi. Har ni sett glödlampskonspirationerna? Det var på tv. Det var en hel timme. Väldigt intressant. Alltså det är så väldigt tydligt på att man vill tjäna pengar på att, eller man känner sig tvungen att sälja mycket grejer. Och är grejerna för bra, så måste vi göra dem lite sämre så att det blir omlopp på det. Och det heter ju faktiskt planned obsolescence. Och det har visat sig då att jo, men här till och med så har man medvetet designat grejer som ska vara dåliga. Vi kan göra bättre. Och den heter ju glödlampskonspirationen. Hela filmen handlade
i början. Det var ju nere på MIT i New England. Jag hade i källaren en glödlampa från 1924 tror jag. Eller var det 1920? Och den har suttit där hela tiden. Och den fungerar utmärkt. Och så gick man tillbaka, men vad hände sen? Alltså man har tillverkat glödlampor så kan det fungera hur länge som helst. Utan då har varit alla glödlampstillverkare, General Electric och alla de här. Alltså satte tillsammans och konstaterade att ska vi sälja glödlampor så kan vi inte göra bra glödlampor längre. Utan vi ska faktiskt tvinga teknikerna att göra dåliga glödlampor. Så det var en överenskommelse. Så det här är alltså det som kallas för plan on obsolescence. Det visar sig att vi gör dåliga grejer. Och samma sak som man har tittat, jag tror att det var en ryss som tittade på de här skrivarna som man har hemma och sagt, jo men alltså de lägger ju av efter ett antal utskrifter. Och han hittade, jo men det hittade ju vad han kunde göra. Han kunde ju kortsluta, eller han kunde gå förbi moderkortet och göra lite nya lödningar. Så fungerar skrivarna alldeles utmärkt. Alltså det är ett medvetet, moderkortet ska vara medvetet dåligt för att det ska kunna begränsa utskriften. Så du kan köpa en ny skrivare och så vidare. Och vi vet att det lönar sig inte ens att reparera de grejerna, man ska köpa nytt. Och anledningen att det är en bild på mig, det var för att jag själv gjorde ett försök. Jag tittade, alltså en typisk situation som jag tror alla råkar ut för. Man har en tvättmaskin hemma och så funkar inte den längre. Och så börjar man kolla och räkna efter. Ja, men om någon kommer hit och tittar på den, om det kostar så mycket, så säger man alltid, ja men det är ingen idé, köp en ny. Så att, ett antal kilo metall åker ut i skroten och sen visade det sig då att det liksom, lösningen var egentligen ganska enkel. Jag tittar i det här fallet så är det då kol, alltså till generatorn för att få att snurra. Om man liksom verkligen hade tid över och gas på det så kunde man liksom hamra loss allting och vända upp och ner på maskinen. Det var väldigt bökigt. Men reservdelarna kostade ingenting. 60 spänn. Och Det var ungefär som en motsvarande byta tändstift på en bil. Ett enkel grej att fixa till. En sån här bananagram som skulle kunna skälpa hela maskinen och göra att, ja men den åker till tippen. Så att det, hela idén att hade man varit intresserad att få tillbaka att de här maskinerna skulle vara lättare att reparera, man har gjort det lättare. Man har gjort som en bil att det är väldigt lätt att byta tändstift. Men ingen skulle komma på tanken och skrota en bil för att tändstiften är dåliga. Men här ser man ekonomin till att göra så. Så att det finns fullt av exempel på att man faktiskt lägger krokben för att kunna göra bra produkter. Och det här är ju rätt illa. Det betyder att frågan är vad man ska göra åt det, men ändra förutsättningarna till exempel. Så det gäller på något sätt att tänka lite utanför boxen här och inte känna sig fast. Har ni talat om Pavlovs hundar, har ni talat om, eller hur? Och det är det man har lärt sig om. Men Pavlovs geta, är någon som har tagit? Det är lite annorlunda. Jag tycker det är en roligare historia. För att Pavlovs geta, det är som att man har en gädda i akvarium. Och så fanns det småfisk som den tog i sig. Och sen så, efter ett tag så la man en glasskiva mitt i akvariet. Så att gäddan hamnade på ena sidan. Och så åt den ju klart färdigt fiskarna där på sin sida. Och så fanns det småfiskar kvar på den andra sidan. Så han, gäddan ville ju ta de där småfiskarna, men då stötte han på patrull så att det gick inte, så att han slog i. Men man gör ett antal försök då, så ger han ju upp. Sen är ju helt stilla. Och tänker, okej, efter ett tag så tar man bort glasskivan. Vad händer med gäddan tror du? En svalt igen. Det var fullt med småfisk i hela akvariet, men han gett upp. Det är lite grann så där vi funkar. Vi är rätt vana vid hur det ska vara. Så vi har gått på pumpen några gånger. Alla de här kretsloppsmänniskorna tycker liksom inte att det var någon idé. Så att vi slutar tänka att saker och ting är möjligt. Vi försöker inte. Vi har gått på pumpen. Vi svälter igen. Och det är lite onödigt, för det finns en massa möjligheter där ute. Så att lite grann tycker jag Pavlovs gädda är nästan lite intressantare än Pavlovs hundar. Man kan ta med sig det tycker jag. Det här med cirkulär ekonomi har som sagt blivit ett stort, det hamnar på agendan i Davos, de här ekonomiska mötena. Jag tycker det är ett intressant citat från Michael Porter. Han är då professor på Harvard Business University
Och det är just den här citatet här. Han säger, what's good for society is good for business. Jag har sagt nämligen precis tvärtom förut. Och han försökte tala om det för sina näringslivskollegor. Att vi har sagt att what's good for business is good for society. Men det har ju visat sig att det inte alltid självklart. Långt ifrån. Det har slutat med katastrof. Att man säger what's good for business är en ganska brutal mening egentligen. Det betyder att vad jag hittar på, du får alltid nytta av det på något sätt. Så du får ta lite miljöförstöring, du får ta lite problem. Men jag sysselsätter ju folk på orten, så det får ni ta. Men alltså, varför ska vi... Det kommer inte att hålla längre. Utan han vänder på att, vänta, det finns en stor massa behov ute i samhället av att ur miljösynpunkt och så vidare, ska vi inte betrakta samhället som en kund? Och så att om vi levererar tjänster, det är klart att de betalar för det. Så han menar, om vi ser på vad som behövs i samhället, så blir det business. Så han har en helt annat sätt att tänka, så han vänder upp och ner. Han skulle nog hjälpt gäddarna, tror jag. Rätt bra. Lite tecken på, tycker jag, att man ändrar på mindset. Här är då själva kartan på cirkulär ekonomi. Det här brukar alla som pratar om cirkulär ekonomi landa i på något sätt att prata. Det här är, man kan kalla, så här ser ekosystemet ut av affärsnyttor som man kan tänka sig ha i en cirkulär ekonomi. Så här ser vi då, på den högra sidan så har vi det tekniska kretsloppet och så har vi det biologiska kretsloppet. Och det är klart, det här blir ni lite mer intresserade av det. Men man brukar ofta prata om den här delen. Man kan säga att den är kanske enklare att förklara också. Så att man ser att det finns en rad olika affärsnyttor kring en cirkulär ekonomi. Därför att säga att om vi nu ska tänka oss att vi ska ha en produkt som rullar runt i evighet på något sätt. Så kan det rulla runt på olika sätt, på olika nivåer. Så att ett sätt att köra det här, det är alltså maintenance, det vill säga vi gör ett underhåll. Återanvänder, vi fixar till det lite grann. Vi kan säkert använda det flera gånger om. Sen finns det, kan man plocka in sakerna och uppgradera dem. Och det som kallas för refurbish, remanufacturing. Man ändrar det lite grann. Putsar upp den, det som har blivit skadat, byter ut små detaljer. Så rullar det på. Ungefär som jag gjorde med tvättmaskinen. Det var en form av lite refurbish. Man fixar det till lite grann så går det jättebra. Det rullar på. Det är alltid några smådelar egentligen. Och det sista steget, det är det recycling. När man tar allting och det smälter ner grejerna och kör om. Och så börjar om hela produktionen. Alla de här typerna av aktiviteterna i någon form av affärer, för det finns ju liksom en rad sysselsättningar i det här. En av så att säga, grundarna, eller vad ska man säga, fäderna bakom begreppet cirkulär ekonomi, han heter Walter Stahel, en arkitekt. Hans första del, på 70-talet skrev han om cirkulär ekonomi, och han såg det framförallt ur sysselsättningssynpunkt. Som menar att det här är det sättet att ta tillvara arbetskraften. Så att det har funnits insändare, Anders Wikman och så vidare har skrivit det här liksom, att jo, men det här kan genereras bra mycket mer jobb än vad dagens ekonomi gör, därför att det är en rad sysselsättningar som vi får ut. Jag ska gå in lite mer på det. Motsvarande sätt så ser man på den biologiska sidan, så brukar man ofta prata om det, ja, men här finns det ett antal nyttor som man kan plocka ut, och de har framförallt tittat lite grann på det här med att framställa, att röta saker och få ut biogas av det och så vidare. Och en hel del andra flöden, så kommer in på det lite mer sen. Men man ser där poängen med att hur man jobbar, det är meningen att i slutändan här så blir det någon form av, det som man inte lyckas med riktigt, ja, det blir ju då förbränning. Och det som totala misslyckandet i landfill, och då är ju en sorts indikatorer här på, det är hela tiden att minska avfallet, alltså minska landfill totalt. Kanske ha en del energy recovery, men ha så lite som möjligt där också. Framförallt inte elda upp värden, för att eldar man upp saker och ting, då blir det en form av downside, då tappar man en massa värden i varorna.
Så att det är väldigt enkla, det är liksom, vad ska vi säga, förnybara råvaror som har kört in. Alltså gamla tidningar som har kört runt en 4-5 år, de kan man gälla, det är inga problem. Här, ursäkta den här lite otydliga bilden. Jag försökte få in lite grann med tanke på er. Hur man kan resonera lite grann kring lantbruk och jordbruk. Och då har man ju givetvis analyserat. Det börjar med den stora systemanalysen. Det här kan ni bättre med egentligen. Men det bara är, vad är det vi ser det stora linjära problemet med lantbruk? Och vi ser att det som händer, det är också en take-make-waste. Vi sa att det finns en brytning av fosfater som är faktiskt ett krisartat. Jag glömde det här. Peak fosfor är kanske ännu mer akut än att peak oil. Och vad händer med den fosforn? Ja, den tar vi inte direkt ut igen, utan den åker ner genom vattendrag istället. Så då får vi en tillgång som plötsligt blir ett problem dessutom. Så att det sker ändå en hel rad läckage i dagens lantbruk, och då kan man säga också i kommunikation med samhället, där samhället skulle kunna rulla tillbaka saker och ting. Det finns en hel del skrivet om det här. Men jag tycker det intressanta är när man pratar, vi pratar om två saker, vi pratar om problem, alltså miljöproblemen som uppkommer, och vi pratar om resursbristerna. Men det är ofta så att det finns ju en koppling mellan resursbrist och problemen som uppkommer. Att vi vad ska jag säga, förskingrar värdena, kan vi säga, genom att släppa ut dem på fel ställe. Jag pratar om det här med värdet av giftfri vare, säger också. Jo, men stoppar ni ett antal bromerade flamskyddsmedel eller fluorerade impregneringsmedel i varorna, ja, men då förskingrar ni ju värdet. Det gör det svårare för det finns inte så mycket värde för de som ska återvinna, för att då får man ju problem med de som recyclar och så vidare. Det blir sämre varor. Och det är lite grann så här, vi har fosforn i vattnet har ju istället inget värde, utan det har plötsligt blivit ett problem. Och det är ju det man ska försöka ändra på. Så att på något sätt, en grov tanke är att försöka leda tillbaka. Och det här är ju självklarheter på något sätt. Men det tankarna tror jag håller på att utvecklas kring. Det finns mycket tankar kring det här som man kan dyka in i, som vi kan diskutera. Det här är det som vi kallar, ni känner ju till också att vi har en jag säger, avfallshierarki. Det har vi pratat om längre. Och det här är ju det som jag tycker är smart, att vad som är intressantast att lägga krut på för att nå det cirkulära samhället, det är det som jag tycker, jo, men det är rethink and redesign. Alltså tänk om när du designar någonting. Och det, då brukar jag säga att designen, den som designar produkterna, den har ju egentligen det är han som bestämmer ödet egentligen. Hur pass bra grejerna fungerar i slutändan, precis som de här tvättmaskinerna jag pratar om och så vidare. Så mycket, mycket av hur lätt det kommer att gå i fortsättningen beror på hur vi designar grejerna från början. Det är därför man ska försöka lägga krutet på design. Och sen finns det som att reduce, reuse, recycle. Men dispose ska man då försöka minska. Det förstår ni. Så, olika angreppssätt i den cirkulära ekonomin som är mer eller mindre kreativa. Då pratar man väldigt mycket om delningsekonomi. Och det här är en del av, kan man säga, motsvarar här reduce egentligen. Alltså redan existerande varor som är ute och cirkulerar. De kanske inte är rätt designade, men vad gör vi med dem? Vet du hur länge ungefär, om man köper en borrmaskin, vet du hur länge den används i snitt ungefär? Innan man kasserar den. Alltså användningstid när man verkligen borrar. Inte när den ligger i byrålådan, utan när den borrar. 7 minuter. 7? Nej, det var lite väl kort kanske. 13. 13, ja, det är så här. Man pratar om 15 eller 18 minuter. Så 18 minuter borrar. Man tar upp all den mängden metall och gör så här, bara för att få borra i 13, 15 eller 18 minuter. Och sen, alltså, den ekvationen går inte ihop. Och då är det här, just det här kreativa tänkandet, man säger, men vänta, vad är det vi faktiskt behöver? Ja, men jag behöver inte, det är inte borren som är så intressant. Det är att jag vill ha ett hål i väggen. Så då kommer upp de här tankarna kring delningsekonomi. Alltså vi kan ju spara ner otrolig massa
borrar och producerar om de används fullt ut, de som vi redan har. Förstår hur mycket man kan, borrar man kan slippa. Och då tänker man genast, de där stackarna som säljer borrarna, kommer de att tappa massa pengar? Nej, men det är inte alls säkert. Om han hyr ut sin borr, då kan han tjäna in det. Och han kan fixa till den borren när det börjar gå krackigt. Alltså, han behöver inte alls förlora några pengar. Ja, kanske det. Så att det är ofta man tänker om i lite grann en ny affärsmodell. Så att delningsekonomin kan visas på olika sätt. Den har man i, man kan utlåna saker, ni vet, det dyker upp en massa olika såna här digitala sajter. Jag menar, vi har ju Blocket, det har ju funnits länge. Och sen finns det ju andra saker där man kan sälja, löna, köpa varandra. Och vi pratar om bilpooler eller vad som helst. Men just det här att vi inte är så intresserade av grejer. Jag är lika gärna kunna hyra min tvättmaskin. Jag har inte behövt köpa den. Det är väldigt ointressant med tvättmaskin. Jag är bara intresserad av rena kläder. Tvättmaskin i sig, det spelar väl ingen roll om designen på knapparna. Ja. Så att ibland är det, alltså, man kan ju tro att det är så mycket rocket science, men det är inte så mycket rocket science kring cirkulär ekonomi. Det är egentligen väldigt mycket en tankevända och insett att jo, men vi förstår, jag tror att var jag förstår det här egentligen. Alla förstår det. Vi har hållit på med det här. Skomakaren har vi haft länge. Han är ju, man skulle kunna säga en del av en cirkulär ekonomi. Även om inte han är den som tillverkar skorna från början, så är han ju en del av det. Han har hittat en nisch. Så att på något sätt så är det att det dyker upp flera skomakare. Men tankarna är som sagt inte riktigt nya. Alltid. Utan det kommer in nya sätt hur man tillämpar det. Så, när man då hittar sin affär. Jag vet att vi hade de diskussioner. Vi nämnde det att jag var ordförande i den här CradleNet, som form av organisationen Tankesmedjan. Vi ville ha igång det med cirkulär ekonomin. Och då kom en diskussion kring, ja, men hur ska man avgöra om någon är cirkulär eller inte? Och är den produkten cirkulär? Är det företaget cirkulär? Och så det går väl ingen, alltså, det är en märklig diskussion, för att det handlar om en produktlivscykel som ska gå runt. Det finns ju ingen som äger en produktlivscykel helt och hållet för sig själv. Det är väldigt sällan man gör det. Utan vad vi gör är att vi har nischer i det. Sen behöver vi, för att det ska fungera, så måste man ha någon form av kommunikation mellan. Så att den som tillverkar borde prata med recycling-sektorn. De som designar här, att de tittar på hur saker och ting tar som hand om i slutändan. För då kanske de förstår lite bättre hur de ska designa sakerna. Retailern här kanske pratar med Josen och säger att men du, jag tänker ändra affärsidé, är du med på noterna? Jag tänker börja hyra ut grejerna. Så att alla de här gränssnittarna, när de jobbar i varann och de hittar sin nisch, och de kan hyra ut saker, eller de designar om saker, eller de reparerar. De blir duktiga på olika saker. De ingår i ett system, och på något sätt så ska de strukturera sig kring det där. Och det är väl det som håller på att växa upp. Men jag tror att problemet är när man kommer in, som man alltid gör, när vi ska ha någon form av leta efter något certifikat eller miljömärkning kring det här. Det blir väldigt svårt. För att säga, vem är cirkulär? Och det är inte det som är syftet, utan det intressanta är att tror jag, eftersom man kan skapa lönsamhet kring det här och låta det hända. Det här tycker jag kan man ju tänka på, att det finns lite olika sätt att närma sig den här looparna. Hur kan man förstärka, vad är det som man gör att det blir bättre cirkulär ekonomi, eller bättre förutsättningar? Då har man kanske identifierat fyra olika sätt. Det ena är, tycker jag, lite intressant. Om vi nu ska prata om lokala ekonomier och så vidare, så finns det en fördel här, det som vi kallar för the inner circle. Alltså, när produktlivscyklarna kan ju vara geografiskt otroligt spridda. Vi pratar med de här outdoor-företagen som finns, som tillverkar grejer, ni vet, vad heter de? Haglöfs och Klättermusen och alla de här. Och några av de här företagen, de har verkligen gått in för att bli duktiga. Klättermusen och Houdini är de här. Men de har också pratat om att
De har ju en utmaning i och med att ofta så är de här grejerna tillverkade i, de har en del i Japan, en återvinningsanläggning i Japan, och så syns de i Asien någonstans. Och så att, det blir väldigt, det är inte så jättelätt att få runt de här grejerna. Men det som man säger att, klantar jag till det, där, det är att om man skapar geografiskt tajtare produktlivscyklar så att man har dem där i allihopa, de här typerna av nischerna kanske finns i Småland eller Storåland, så blir det mycket effektivare. Så blir det lättare. Ett annat sätt att närma sig det är så att säga att göra väldigt alltså lång livslängd på grejerna. Att de håller otroligt länge. Det inte behöver omsättas så otroligt mycket. Den andra grejen. Jag ska komma in på den där sist. Jag ska ta den här först. Och det här är det som jag, mitt älskningsämne, det säger att jo, men det är just den här designen, att man ser inte bara få bort ett antal problematiska kemikalier som vi stoppat in, som bromerade flamskyddsmedel och så vidare, som komplicerar allting, designen. Det är också att lägga in någonting som heter modularisering. Alltså att göra någonting modult, det är att batterier är en typ av modul i en elektrisk apparat till exempel. Det är lätt att ta ut dem, det är en modul. Eller en skärm och så vidare. Det är lätt att byta ut och skifta. Så att man i designen gör det lätt att modularisera, så att man inte bara tittar på materialen. Så lätt, du använder inte så mycket lim, du använder så mycket popnitar, utan du använder ofta saker till skruvade eller injackade, så det är lätt att skifta ut. Det är den typen av sätt att jobba med det. Och det här är ju lite intressant, som jag tycker närmar sig det vi kan prata med, som är lite intressant för lantbruket. Man kan kalla kaskader, uses across industries. När man pratar den typen av material brukar man prata om rough diamonds. Då har man sett att det finns en del industrikomplex. I Danmark så finns det bland annat några industrier som ligger ihop. Och man utnyttjar flödena från industrin. Alltså du kan ha ett överskott av värme så går det till en annan industri. Det kan gå till fjärrvärme, så här klassisk sak. Men du kan också få ut en del från till exempel koleldning. Det är inte så kul, det låter inte så kul miljömässigt sett. Men där till exempel kan man använda gipsskivor av restprodukterna som man använder. Och du använder en del flöden av vatten och så vidare. Bryggerinäringen har en del av flöden. Och då kan man då försöka utnyttja dem till någonting annat nytta. Det som man säger är också beskriven cirkulär ekonomi. Så är det att man brukar säga waste equals food. Alltså som man beskriver som i naturen. Anledningen till att naturen inte har något problem med avfall är ju i princip att allting är designat för att kunna användas. Det är ju det som är grejen. Så att det betyder att allting som hamnar i naturen är någon annans nytta. Det är designat så. Det är därför det alltid kan tas om hand, oavsett om det är bajs eller djurdelar eller vad som helst. Så är det alltid en nytta för någon annan. Och det är samma sak här, det är det tankesätt som går omkring. Vi ser till att de flödena som finns, man kan hitta en kreativt sätt att skapa nytta av det. Om det är överskott av näringshaltigt vatten till exempel. Jag vet en, det slog mig för många år sedan, så var jag i Hallstavik, pappersbruket där. Gick runt och tittade. Så hade de en demonstration och så sa de så här, av deras anläggningar, och berättade om att jo, men vi köper in så här mycket konstgödning så många varje år. Jaha, varför gör ni det? Jo, men det, alltså våra bakterier kunna bryta ner alla de här cellulosarresterna, det som vi har på oss, så måste vi göda bakterierna, då måste vi ha in, då köper vi en konstgödning. Jaha. Men alltså reningsverket bredvid tar ju bort kväv och fosfor precis, och varför utnyttjar ni inte det? Det hade varit jättesmart, för de lägger ner all krut på att få bort all kväve och fosfor. Och så renar ni samma sak. Jag har haft att inte ta in det avloppsvattnet in till er och sen så leds tillbaka till reningsverket istället. Så hade ni liksom sluppit hålla på att handla konstgödsel fram och tillbaka. Det är lite onödigt. Och det var också sådär. Men just då när jag såg det så
det blir, man hamnar alltid lite försvarsläge klart när man har sådana saker. Det är som att det är så mycket miljökrav. Så, men det slutade diskussionen där. Men ni förstår grejen här, att man försöker utnyttja smart, alltså olika flöden hela tiden från andra industrier. Det är en stor outnyttjad potential. Så, det här, men som jag säger, vi börjar prata om vinsterna kring cirkulär ekonomi. Och det finns några alltså beräkningar då som McKinsey och så här konsulter har gjort. Och då menar man på vissa produkter, om man alltså verkligen tar tillvara den potentialen som finns, så menar man att man kan spara mellan 340 till 630 dollar. Alltså triljoner. Nej, miljarder dollar per år. Inom EU bara. Och då tittar man, om man tittar på olika typer av sektorer som möbler, och maskiner, motorer, radio, TV och så vidare. Lite grann på lite olika scenarier. Det är rätt mycket pengar. Så man har också tittat på den som jag kallar för snabbrörliga sektorn med dricka och mat och package food och så vidare. Så menar, det har de också räknat ut. Liksom, om vi gör, tar tillvara på alla matrester, biogas och liksom, utvittar potentialen fullständigt, så kan du lägga till vad det här också, 700 miljarder dollar per år. Det är enormt mycket pengar egentligen som finns. Så det är inte så mycket en det är en strukturell fråga. Och ibland så blir en del väldigt fokuserade kring just som man säger, det är avfallsberget. EU-kommissionens missuppfattade det gärna cirkulär ekonomi från början, för de hade fått på sig att jo, men vi ska utreda cirkulär ekonomi. Och då trodde man hela tiden att det får ner avfallsbergen, att det bara det handlar om. Och sen i deras prioriteringsordningar som var på väg att lägga ner det här cirkulär ekonomi-projektet, för att jag tyckte, nej men det vi prioriterar bort. Men de som protesterade ivrigast var faktiskt näringslivet. Så nej, nej, ni fattar inte det här. Gör inte det. Det finns otroligt mycket att hämta. Så här finns det ju liksom vinster, här finns det ju alltså dolda skatter. Men det kräver ju att man, då krävs det att vi inte beter oss som gäddor. Och ibland tänker man, jo men det här är en enorm utmaning. Hur ska man kunna göra, hur ska man kunna ställa om ett industri som är så fastkört? Det finns faktiskt bra exempel på att vi har gjort det förut. Exempel Pearl Harbor. Har ni läst lite grann om Pearl Harbor? Man säger att det fanns i USA den här tiden. Menar, det här var i tiderna kring, man har ju precis haft depression. Det gick helt dåligt för USA kring i den här tiden. Och man hade lanserat liksom, New Green Deal. Men efter andra världskriget och så vidare så gick det ju jättebra. Man fick ju fart på ekonomin. Här spekulerar man sig att det var inte den här The New Deal som gav så mycket, utan det var faktiskt Pearl Harbor. Alltså, nu pratar vi i sig om krigsindustrin, och det kanske inte är det som är direkt förebilden för en cirkulär ekonomi, men och vi pratar om vad som hände. Och då säger man att det är innan Pearl Harbor, nu att USA, amerikanerna ville verkligen inte gå med i kriget, om de verkligen håller sig borta, alltså 90% av befolkningen, nej, där får de sköta, där får Europa sköta, vi vill inte. Så det gick inte. Men så var de attackerade av japanerna, Pearl Harbor, det var fullkomligt katastrof. Och så vände det över en natt, så här opinionen. Nu jädrar, vi måste gå med, vi känner oss tvingade. Och då gjorde man det här typiskt ett krisläge när man skiftar. Och bestämmer, värre än Sovjet, alltså bestämmer det här. Här tillverkas inga bilar längre. Här tillverkas bara krigsgrejer. Och så pekade med hela handen. Och så hade man otroliga produktionsmål. Ingen sa att det är inte möjligt. Och man slog de produktionsmålen 4-5 gånger om. Och det var liksom, på den tiden det var, hade man hemmafruar. De fanns inte i industrin, det var bara gubbar. Men man borde säga, nej men ni måste också in i industrin. Inga problem. Alla var så totalt motiverade. Det var den här patriotiska känslan. Det var en total uppslutning. Och det här gjorde, det fick ju konsekvenser att man fick fart på hjulen i hela samhället. Det gick väldigt bra efteråt, så industrin kom igång.
Men det intressanta är kanske, vad ska man säga, jo men det är krig som behövs, det är inte det, men det är att man kommer upp, utan det är en motivation, alltså en insikt om förändring som motiverar och då kan ställa om. Så att om man upplever att många är tjuriga på sitt håll och bara förstör och vi kan inte få till någonting riktigt, så är det här så att säga ibland, så kan man, så småningom så händer det. Det finns många som diskuterar sig att jo men det är klart att det kommer hända en industriell revolution och en total förändring hur vi producerar saker här. Men det är rätt illa om vi ska komma till sånt krisläge som Pearl Harbor var. Men att det kan gå fruktansvärt snabbt med omställningen, det är ingen snack om. Här är den här bilden, har precis pratat om redan, men den är väldigt viktigt att förstå, som sagt, skillnaden. Vad är syftet med de här olika, där vi förväntar oss att hantera olika saker i de här olika biologiska och tekniska kretslopp. Men det innebär ju inte att man inte kan blanda in hästtagel i madrasser och så vidare. Men huvudsaken man kan separera de här kretsloppen när man väl tar isär dem. Så det här bygger allting på den industriella kommande revolutionen. När man tittar på livsmedelsproduktion så har man en del fantasifulla idéer och man förstår att framtidens livsmedelsförsörjning, om vi har en sån stor inströmning till städerna, vi kanske måste börja producera i städerna. Man börjar prata om att vertikala odlingar och bygga hus på ett annat sätt. Så det som pågår nu, det är väl rätt mycket att man har idéer om att kunna odla inne i städerna och på höjden eftersom det är så ont om markyta. Om det här lyckas eller inte, det vet jag inte i längden, men det är så man har stora förhoppningar till. Och då ska man hantera det biologiska kretsloppet. Och då kombinerar man det med byggnader ibland, som man säger att jo, men vi kan faktiskt genom att föra in den gröna kapaciteten i huset kan vi också få en bra luftväxling och låter precis växtligheten gå in i husen faktiskt. En av de arkitekterna som heter bakom den här Cradle to Cradle som heter, Bill McDonough, han säger det att hus ska vara som träd och städer ska vara som skogar. Det här tycker jag är lite kittlande. Har ni hört talas om, är någon som har hört talas om aquaponik? Ja, några har det i alla fall. Jag tycker det är en rätt kul idé, men det här är väldigt pedagogiskt för att förstå lite grann kring cirkulär ekonomi, biologiska system. Så att tanken är att det här bara att enkelt utnyttja flödena från två olika system, att odla grönsaker och odla fiskar. Fiskarna är goda, de käkar upp sin mat och de producerar skit som gör att akvariet blir grumligt och man måste rengöra det och få bort någonting därifrån. Och grönsakerna behöver ju näring för att växa. Men de har också egenskaperna, alltså när man odlar jorden, de kan ju då rena vatten. Så genom att kombinera de här två, genom att låta det som pumpas ut av akvariet gå upp till odlingen som kan ligga en våning ovanför, så tar man tillvara då fiskgrumset. Och så kommer det tillbaka rent vatten i akvariet. Och där kan man göra i liten skala eller man kan göra en stor skala av det hela. Det är en aquaponik. Jag vet att i Colorado, USA, jag tror de var först ut, då hade de lite större skala på. Då sålde man ju av både fisk och grönsaker till restauranger. Lite finare. Så här, ser man, jo, det är ekologisk fisk och ekologiska grönsaker. Så där tycker folk att det är rätt kul. Men det här kan man också se som att det är ganska enkelt att bygga. Du kan kanske försörja folk för egen del i olika delar av världen. Men man kan också tänka sig att man kopplar in det här aquaponics och utvecklar det med kombination med andra saker. För fisken ska ändå ha sin näring ifrån. Och då tittar man till exempel på samarbete med bryggerier, vad de kan föra ut och få in avfallet i det här systemet.
Så att här blir det som ett litet, vad ska vi säga, ett pussel där man kan hela tiden koppla på verksamheter och så. Jag kommer skicka ut det här som PDF, då kommer distribueras så ni kan få tillgång till alla. Och det är ganska fantasifullt. Jag tror man kan sitta och komponera såna här system i olika samhällen. Beroende på vad man har för tillgång. Så kan man då skapa möjligheter av sånt som tidigare kanske betraktats som problem. En annan grej som jag tycker är intressant apropå delningsekonomin som inte har med jordbruk att göra, men det är också det här kreativa, lönsamma sätt i den här delningsekonomin. Det finns en väldigt intressant hemsida som heter iFixit. För ibland så tror man att det här med delningsekonomin, att det bara liksom gratis, freeware, kan inte löna sig. Det är bara idealister som kan dela med sig. De här två killarna, de, jag tror deras historia är att de retade upp sig på iPhone, att de var så svåra att reparera. Men de gillar att hålla på och fixa och vara lite kluriga. Och de gjorde lite grann som jag gjorde med min tvättmaskin. De började leta på nätet och de började säga att jo, men det finns lite guider, det finns lite YouTube och det finns alla möjliga. Om man letar och så låter man, ser man så här. Jag har en hemsida, ni kan ladda ner de manualerna ni får. Folk får ladda in och så får ni plocka ut hur mycket ni vill. Ni kan reparera själva hur mycket ni vill. Allting är gratis. Så att, det där lät ju väldigt intressant. Men man kan se lite grann mer hur det fungerar. Så att den här själva idén, crowded source, alltså crowdsource, vi kan utnyttja det här med att folk vill dela och plocka ut. Jag är så klantig på det här, ska vi se. Där. Där man utbyter manualer och så vidare. Och så funderar man, men deras intjäning, det är ju så att när de har väckt intresse för att folk verkligen vill reparera, då erbjuder de folk, ja men du kanske behöver ett bra verktyg till att reparera, vi råkar sälja det. Och så säljer de då, och så har de reservdelarna, för de tjänar enormt på det. Så att de, det är liksom en liten udda grej, så de bjuder på någonting och de tjänar pengar på det. Och de får ut också en hel del av ska vi säga, det står inte här. Ja, de har typ utvecklats enormt. De har idag, här hade de 50 anställda 2012. Omsatte 9,8 miljoner dollar. Nu har de gått upp till dubbla idag. De utvecklar, folk kan träna sig, bli duktiga att reparera. Jag vill inte reparera allting själv, men jag kan utbilda mig till reparatör. Så att jag kan bli skitduktig på vissa saker, konsoler och så vidare. Och det intressanta är också att de uppmuntrar företag eller alla att liksom, ja, men köp enkla grejer. Om ni ger tips för att vissa typer av mobiler är lättare att reparera, köp dem. Det är möjligt. Det här är också det som man tänker sig, ett ekosystem kring en produktlivscykel. Ungefär så här, du kan säga att du har en typisk borrmaskin och du kan hyra ut den, du kan dela med den hur mycket du vill. Men du behöver de här reparatörerna från iFix som kan fixa det här och byta ut de här delarna. Och så småningom när delarna inte funkar längre så återvinner alla typer av plaster, metaller, det går tillbaka för produktionen och så vidare. Här har skapats en sån produktlivscykel. Så att det finns otroligt mycket idéer, otroligt mycket resurser. Jag skulle avsluta med det här. Så att vad man gör när man har alla dessa idéer, när jag typ har pratat om det, är att man försöker skapa, vad ska vi göra nu då? Då har man en workshop. Då samlas man kring en produktlivscykel och så ser man lite grann. Vad är min affärsidé? Hur skulle den kunna passa in i en cirkulär bit, och så hittade jag min nisch i en workshop. Det var min sista bild faktiskt. Så, tack så mycket för det.